En genomgång av Queens 15 studioalbum från den sämsta till den bästa i sin enkelhet. Och jag tänkte att vi börjar bakifrån och det är ganska tätt nere på botten. Men som många andra så måste jag ju säga Hot Space. Det är inte mycket på den här som är bra. Jag tycker att Put Out the Fire är en okej rocklåt. Sen är väl Under Pressure rätt bra, men det är liksom en singel som man bara placerad ut på den här skivan. Jag tror att det här var lite grann att man försökte spinna vidare på hitten man fick med Another One Bites the Dust, men det blev inget bra. Det hörs tydligt att Freddie Mercury är en bra sångare, men Queen är definitivt ingen disco-soul-grupp. En skiva som jag inte tycker om speciellt bra, det är deras sista skiva som släpptes efter att Freddie Mercury hade gått bort. Och den här innehåller tre stycken nya låtar som är riktigt bra. Mother Love, A Winter's Tale och You Don't Fool Me. Men sen är det mest gammal skåpmat som har dammats av, och man har inte gjort det speciellt bra heller. Den låter ganska bra den här skivan, men man skulle ha stannat vid en EP tycker jag. Flash Gordon. Egentligen inget större fel på den här skivan. Det är en bra skiva, men den innehåller ganska lite musik. Det är ju ett soundtrack-album som innehåller ganska mycket syntmattor och sånt där. Det är bra, men det kunde ha varit mer. Jag gillar så att säga, titelspåret till Flash Gordon. Den är riktigt, riktigt tung. The Hero. Och sen så har de ju även en låt som heter Flash, kort och gott, som är ja, sådär. Här har vi en skiva som jag inte är förtjust i. Jag gillar inte soundet och den innehåller massor med låtar som liksom bara mal på. En och annan bra låt har smugits in här, inte minst Fat Bottom Girls och Don't Stop Me Now. Men det är mycket slarvskrivet på den här skivan och som sagt, soundet är inget vidare. Lite kontroversiellt att sätta The Game på den undre halvan. Another One Bites the Dust är jättebra. Jag tycker Coming Soon är rolig. The Game är okej. Mycket skräp. Till exempel Dragon Attack borde aldrig ha liksom tryckts på skiva överhuvudtaget. Mycket slarv på den här skivan. Inte någon vidare värst bra sound heller. Sen börjar det bli bättre. Det här är väl en av de som kanske innehåller minst skit. Radio Gaga, fantastisk låt. Hammer to Fall, fantastisk låt. Jag måste nästan kolla vad den heter. Tear It Up. Ingen vidare alls. Riktigt, riktigt dålig. Men som sagt, definitivt en skiva där de har börjat att släppa ifrån sig betydligt mycket bättre musik. Inte jättebra ljud på den här skivan heller. Jag är inte helt förtjust i vad Mac gjorde med soundet på gruppen. The Miracle, då hade David Richards tagit över. Börja på att märkas att skivorna blir lite mer välproducerade. Rätt mycket skräp har smugits in på den här skivan också, men å andra sidan en handfull med riktigt, riktigt bra låtar. Man skulle kunna nämna Scandal och jag gillar inte riktigt vad de gjorde med Was It All Worth It. Jag tyckte det är för mycket liksom, ja, skrik fram och tillbaka, snyggt orkesterarmen. Någon låt är riktigt, riktigt dåligt, som till exempel My Baby Does. Det är inte mycket för alls, men soundet är väldigt bra på den här skivan, väldigt välgjord. Första som David Richards producerade, med undantag av One Vision som var inspelad 1985, så Can of Magic från 86, mer eller mindre ett soundtrack från filmen Highlander. Innehåller ett par lite sämre låtar, men en del grejer som är ganska triviala tycker jag är ganska intressant, som Don't Close Your Head tycker jag låter väldigt bra, och sen så naturligtvis så Kind of Magic, fantastiskt bra sånginsats på den låten. Så nu börjar det på att bli riktigt, riktigt bra. Många skulle nog placera Innuendo högre. Den här igen, alltså ett exempel på där David Richards verkligen får Queen att låta riktigt bra. Och några fantastiska låtar, inte minst Innuendo och The Show Must Go On. Så tycker jag All God's People är okej. Delilah är skräp.
Den kvaliteten överlag är inte tipptopp, men jag placerar den ganska högt på grund av att det som är bra är riktigt, riktigt bra. Lite tveksam till den här. Också någonting som är väldigt blandat, men den totala kvaliteten är riktigt bra. Och jag skulle säga It's Late är ju en episk rocklåt, och sen så inte minst We Are The Champions är ju fantastiskt bra. News of the World. Då ska vi se, Date Races har ju Somebody To Love som är en väldigt populär låt, det är inte en av mina favoriter. Jag gillar White Man, Time Mother Down är riktigt bra. Överlag bra kvalitet, och dessutom så innehåller den här en del progressivt, ganska roligt material också, vilket gör att jag ger den lite högre betyg då. Debuten från 1973. Riktigt tung skiva. Innehåller en del riktigt, riktigt tunga låtar. En del roligt material som till exempel Keep Yourself Alive, men jag älskar ju till exempel Liar och väldigt mycket tungt material på den här hemskt bra skivan. Vilket tar oss till topp 3. För min del var det ganska lätt att välja vilka tre skivor som var bäst. Sheer Heart Attack, riktigt bra öppning med Brighton Rock, innehåller en del tveksamt material, men det som är bra är riktigt, riktigt bra. A Night at the Opera. Många tänker på Bohemian Rhapsody, jag personligen tänker på The Prophet's Song, som jag tycker är det absolut starkaste spåret på den här skivan. Det är säkert så att Bohemian Rhapsody är bättre, det är bara att den har man ju hört så mycket. Men Prophet's Song är riktigt, riktigt stark. Också en ganska tung skiva mellan varven, men en del lite lättsammare låtar också. Och för den då som har koll, det bästa Queen har släppt ifrån sig är deras andra skiva från 1974, eller den första utav de två de släppte 1974, men deras andra skiva totalt. Och det är väl någon lite klenare låt på den här skivan, men i övrigt är spår från spår, alltså riktigt, riktigt bra. Den enda skiva som har varit ganska så progressiv rakt igenom med Queen. Den låter bra, den är välspelad och den är experimentell, så en lätt första placering för mig. Och det var Queens alla 15 studioalbum.